Jag heter Caroline Spark, jag är 24 år och jag pluggar civilekonom här på Örebro universitet. Jag har först gjort ett år i Belgien, så då var jag i Liège som ligger typ så här en timme från Bryssel 2014-15, och sen så var jag en gång till i Italien. Varför jag valde att åka var nog mest för att jag ville komma iväg och se någonting nytt. Jag tycker det är väldigt roligt att resa alltså generellt, så jag ville träffa nya människor, se nya platser och testa hur det var att bo utomlands och plugga utomlands. Det bästa med att studera utomlands, det är ju definitivt att du får komma till en ny plats, allting är nytt. Du får klara dig väldigt mycket själv. Du kan inte ringa till mamma varje dag så fort någonting inte fungerar. Du måste fundera ut var allting ligger, alla liksom, du ska handla mat, hur du ska bo, telefoner, du ska skaffa ett nytt nummer. Och du träffar ju så oerhört mycket människor. Och det är väldigt, väldigt roligt. Folk har ju väldigt breda perspektiv när de kommer från andra länder. Så det är väldigt roligt att du får se liksom, så mycket nytt, så mycket nya kulturer. Och du skapar ju vänner för livet. Så det är definitivt det bästa. Ja, jag vill ju definitivt säga till framtida studenter, eller nuvarande också för den delen, att det är en jättebra investering att åka på ett utbyte. För du investerar oerhört mycket i dig själv. Och det är ju inte bara det faktum att du får betyg som kommer från ett annat universitet. Det är ju mer att du bär med dig massor med erfarenhet för att du har bott på ett annat ställe. Du har förklarat dig själv och du har liksom tagit igenom hela upplevelsen. Du har skapat nya vänner och du kanske lär dig ett nytt land, ett nytt språk, alltihopa. Så det är, man växer i sig själv. Så det är absolut en grej som alla borde göra.